Hon börjar med att fokusera på Reinfeldt, alltså. Det här är ett försvarstal som hon håller. Det är hennes inledning. Så hon är inte offensiv utan hon är defensiv inledningsvis. Ja, hon ser allt. Nu uppfostrar Salin lite. Ger henne riktlinjer. Och hon gillar inte alltid det hon ser. De kör en klassisk pajkastningsretorik gentemot varandra med hur snabbt de pratar. De pratar väldigt långsamt som om det vore med dagisbarn. Retorikexperten Elin Bergqvist har följt både Reinfeldt och Salin och ser tydliga mönster. Du är pojken med guldbyxorna. Och regeringen gör så lite och så fel. Din regering har förstärkt effekterna av finanskrisen. Om man räknar antal gånger hon säger Reinfeldt så är det fler än Reinfeldt säger Salin. Så hon ger dem alldeles för mycket utrymme och attackerar. Men vad är fel med det då? Det som är fel i det här fallet är att Reinfeldt är väldigt saklig i sin retorik. Han attackerar inte tillbaka och då väcker ju det sympati. Det var ju det vi såg inför valet 2006, Göran Persson och Fredrik Reinfeldt. Att Persson attackerar och så står Reinfeldt där med sitt kroppsspråk och sina hundögon. Det väcker sympatier, rent krasst. Men även Reinfeldt attackerar alldeles för mycket enligt Elin och så är de båda för mästrande. Det är alldeles för mycket pajkastningsretorik, för mycket långsamt pratande som på något sätt hånar oppositionen genom att man säger indirekt att med dig måste jag prata långsamt för du är så korkad. Hur blir det fler jobb av att vårdbeträden i Sverige får betala mer i skatt, Mona Sahlin? Och enligt Elin är Fredrik Reinfeldt för tråkig. Tiden går fort när man har roligt. Och det är faktiskt... Mer rör på kroppsspråket, skämta. Det är okej att vara politiker och skämta. Det är bara roligt att se att det är en människa. En sån människa och politiker hittar vi på andra sidan Atlanten. I en valrörelse som Elin följde med intresse. Det McCain gjorde det var att han pekade för mycket på Obama och sa att det här gör han fel. Och vi kan inte välja honom, han har anknytningar till terrorism. Han inkluderade Obama i sin retorik för mycket, precis som Salin inkluderar Reinfeldt för mycket i sin retorik. Obama, han var saklig och sa, de här målen har jag för USA. Och hade inte kritik mot McCain, utan snarare mot de brister som fanns i landet som han ville ordna. Nu står det och säger att de jobb som faktiskt har minskat egentligen har blivit fler. Oavsett varifrån den kom. Nu är hon offensiv, nu försvarar hon inte sig själv längre. Försöka använda politiken för att minska klyftorna. Teknik för kvinnor i politiken utsätts för manliga härskartekniken. I en interpellation i riksdagen för 2 veckor sedan så tilltalade försvarsminister Sten Tolgfors männen på ett korrekt sätt med både för- och efternamn. Kvinnorna däremot tilltalade han endast vid förnamn och det är något som inte är en sed i riksdagen, så här lät det. Tack för talman. Nej, Cecilia, alliansregeringen har inte alls haft några förslag om förbandsnedläggningar överhuvudtaget. Här är Elaine, du som är expert på det. Är det ett klassiskt exempel på härskarteknik? Ja, den är inte så harmlös. Alltså, det man mer brukar se det är att män tenderar att gå upp i falsett eller hålla huvudet på sned när de pratar med kvinnor. För att subtilt säga att du är mindre än vad jag är. Och jag håller inte riktigt med dig att man måste använda härskarteknik. Utan det är den fula vägen till maktens sätt att visa förtryck och ta sig upp på makten på ett fult sätt. Så att, visst är det en härskarteknik att du särbehandlar folk efter kön. Jag tror det är en helt fel bild av hur man... Du sa det att man vill vinna debatter. Men att vinna debatter, det ska inte innebära att man sänker sin motståndare utan att man vinner motståndarens anhängare. Mm. Och det gör man ju inte genom att väcka empatier och sympatier till sin motståndare. Men kan du hålla med om att man ska göra det så subtilt? Då är det... Är det okej att använda det om man gör det så subtilt så att alltså, det inte märks? Härskarteknik är den fula vägen till makt. Jag tror att det finns goda vägar till makt. Och Bill Gates sammanfattar det väldigt bra genom att säga be nice to nerds, you might end up working for one. Så att det finns alternativa vägar. Vad trevlig mot töntarna du kanske jobbar slutar med att jobba. Ja, det är helt enkelt, men det finns andra sådana också att man ska vara trevlig mot. Riktigt upprörd. Är det lika vanligt eller? Ja, absolut. Och det är farligt. Hur låter det för... när kvinnor använder härskarteknik? Det är ingen skillnad mellan kvinnor och män. Jag skulle säga att vi ska inte se det genom ett genusperspektiv utan konstatera att förtryck finns och det har inget ansikte. Men vi håller med om att vi har allt som oftast, och även om det här var de här härskarteknikernas fick stolpades upp på 70-talet så var det Göran Persson
statsminister som det fick mest ljus på sig. Och det, många uppfattar det som någonting manligt. Ja, många gör det. Men det är att bortse från att precis alla kan härska. Svarta kan förtrycka vita och vita svarta. Men när det gäller härskartekniker, kommer det ofta in när den personen själv kanske blir lite osäker? Och istället för att framhäva det de tycker och tänker så sänker man de andra. Ja, så kan det vara en osäkerhet, men det tycker jag inte är en ursäkt för att man ska kunna fortsätta. Absolut inte, men då avslöjar man ju då ganska snabbt vad du nickar. Ja, absolut. Ja, men... Härskartekniken här, då är han lite osäker på andra sidan. Då kanske man De märker det direkt, va? Jag vill gärna komma tillbaka till det här med förnamn bara. Mm. Jag använder gärna förnamn här. Jag vill att det ska kännas som att vi sitter runt ett bord tillsammans hos oss. Vi har det trevligt tillsammans även om frågorna kan vara allvarliga. Amerikansk tv, mycket att man ger varandra namn, amerikanska politiker. Ja. Vad är skillnaden mellan det? Härskar de då? Ja. Sitter jag och härskar här när jag kallar dig Elaine? Nej, alltså det är inte primärt vad du säger utan hur du säger det. Finns det någon som använder för- och efternamn för att uppfostra? Jag vet när föräldrar är förbannade sig en för- och efternamn och alla mellannamn. Mm. Vi har hört Fredrik Reinfeldt, vad har du gjort för Sverige? Alltså det är en subtil klapp på huvudet, så det är inte det de säger utan hur. Tonfallet, det är det vi ska titta på. Men då här då så pratar han ju då när han säger för- och efternamn och förnamn. Nu gör han det så påtagligt flera gånger just när det gäller man och kvinna. Men egentligen då menar du på att det är inte just härskartekniker eftersom han inte använder kanske riktigt tonläget. Jo, men man behöver kolla till kontexten och då såg man en klar särskillnad på män och kvinnor. Så absolut var det. Det här var ett riktigt dystert tal. Jag tror att Hägglund här måste ha ansträngt sig för att vara så här dyster. För han är ju naturligt klamcheck och rolig. Finns det plats för barnen? Det kändes som ett begravningstal. Till och med publiken var, de såg väldigt ledsna ut. Inledningsvis var jag ju väldigt positivt överraskad av ett skäl. Och det var att han skippade talarstolen. Och det har ju ett syfte. Det är att det ska lätta upp kroppsspråket. När du har talarstol så står du fast där. Men problemet var att han stod ju still mest. Och steget från talarstol till att vara fri är ganska långt. Men han glimmar ju till när han attackerar Socialdemokraterna. Han pratar ju om de här vanliga liknelserna som man brukar göra. Att vill man ha en GPS-håkan? Vänd. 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 Eller möjligen vänster, vänster, vänster. Alternativt backa, backa, backa. Men det är som att de väntar på att Hägglund ska attackera. För det är då han är som roligast. Men han måste kunna använda sin humor för att skapa visioner och inspiration. Det kändes inte som att han tyckte det var kul att stå där. Det verkar lite som att han har tappat gnistan. Psykofarmaka. Var det här det sämsta talet hittills, eller? Nej, det tycker jag inte. Men han var ju bättre än Romson i alla fall. Och det kan jag inte påstå är bra. De två får nog delad sista plats i ur retorisk-stilistisk synpunkt. Jag är hemskt ledsen att behöva säga det. Tack för att ni har lyssnat.